Där var han. Åh, räddad av trappan alltså. Måste lära mig aima lite grann, så det är också bra. Han kommer nog gå in. Jag hör. Nej! Åh, va? Det är en till! Mörda honom! Mörda honom! Skit i det! Bra. Ja, var han fortfarande uppe på ställningen? Ja. Han kan...